Hallå då, ni är tillbaka med lite mer Assassin's Creed Syndicate. Alltså vi har haft ett litet uppehåll nu faktiskt. Det var lite stund sedan jag upp där. Det var kanske typ 12 dagar sedan eller någonting. Inte så jättestort uppehåll, men definitivt ett uppehåll. Jag har kört lite sidouppdrag som vi var tvungna att göra för att fortsätta i storyn. Och vi har ändå två grejer kvar att göra. Vi måste vara med i två gängkrig. Så det är det vi ska göra i stort sett. Så det är två stora gängkrig vi måste göra för att fortsätta och äntligen få bukt med de här fucking Templars och andra gängsnubbar. Allihopa ska dö i stort sett. Så det är det vi ska göra nu. Det här är level 7. Vilket vi är i level 7 också. Jag har levelat upp en del på gubben. Men ja, som sagt, med sidogrejerna är inte så mycket att se. Så att tänkte bara, det är ingen idé att spela in. Så jag körde för min egen del, så att säga. Och nu är vi här då, så då drar vi igång. Låt oss se vad som händer med den här fucking gängstriden. Jao. Det här kommer bli episkt. Det här kommer bli mega grymt. Ja, jag är så spänd. Alltså, det är riktigt gängstrid det här, va? Alltså, det kommer vara typ 500... Nej, okej, det kanske inte så många, men... Jag hoppas det kommer vara asmånga som bara strider med. Alla är med. Även the fucking Rooks. Vårt fjantiga gängnamn. Vilket är lite patetiskt, men... jag tror vi kan slakta på. Vi har ju ändå Eve och Jacob, och vi har ju knivar och grejer, så det är nice. London's so-called Bloody Nora has challenged you to a gang war. All weapons permitted. Good luck to both sides. Jaha, så det är typ någon sån här typ fotbollsmatch nästan, va? Bra tur till båda två. Mm. Okej, vi behöver all tur vi kan få dock. För det kommer bli lite småknivigt, men vi ska mosa på. Oh shit, vad är det för galen bitch? Deras gängledare. Fucking Templars. Oh shit. Eller att alla står och kollar på oss. Kom igen, slåss. Anfall, mannar. Oh shit, jag gick in i fucking sneak mode, det var inte meningen. Det är lugnt. Ja, nu jäkla ska ni dö, era bitches. Allt ni har gjort för den här stan, ni har sabbat alltihop. Okej, vänta på din tur, ditt as. Jäklar. Kom igen, the rooks, slå dem. Vi måste vinna. Oh, Jesus Christ, jag glömde dodge också. Det var inte bra. Så där, han är körd. Låt mig använda lite firearms. Någon mer som vill smaka på min revolver? Du vill. Så är det, du också. Fuck yeah. Vad ska du nu göra? Okej, vi har en till. Vi har en till att ta ut. Eller? Okej, det är två kvar, men det är bara en till. Det är lugnt. Vi slår ihjäl alla vi behöver. Det är inga problem. Jag kan mosa alla. Oh shit. Han har hans fucking köttyxa. Kom igen. Ja. Sådär. Say goodnight. Åh, jäklar. Åh, vad nu är jag riktigt trött på den här snubben. Åh, nu verkar gängledaren arg också. Okej, bitch. Vill du slåss? Varsågod. Aha, jag tänker fuska och skjuta dig. Oh shit, hon vill också skjuta. Men du hinner inte. Hö, kom igen. Din jäkla ska du dö, din bitch. Bort från London. Oh shit, hon är asnabb. Medicin. Oh, den dodgen då. Kom igen. Sådär, nu kör din bitch. In i vagnen. Oh, okej. Okay. Skynda på Jacob, hon är snart körd. Hon är körd. Fuck yeah. Vem vann den här striden, bitches? Säg det till dina vänner, va? Ja just det, ingen kan säga något, vi mördar alla. Men det är lugnt. Vi tog dem. Ja, oh, det var intens. Jag trodde det skulle vara mer ändå, men vi klarar det. Jacob, är det verkligen en bra idé att säga till alla så, ja, nu vet ju alla att vi finns. Okej, okay, ni jobbar för The Rooks. Kom igen. Världens, vi ska ändra namnet sen, okej, okay, men det får duga just nu. The Rooks funkar. Det är nice. Det är nice. Vi är klara i alla fall. Så nu är det en till vi måste konkurrera liksom. Vi måste ha en till gängstrid tyvärr. Jag förstår inte riktigt varför de tvingar att göra de här sidogrejerna. Det är ganska kul att mosa de här dock, men grejerna man var tvungen att göra innan är inte alls roliga. Men vi fick lite skill points i alla fall. Som sagt, jag är level 7 nu också. Vi har fett mycket cash och fett mycket skill points med. Vi får se vad vi kan göra för 4 dock. Kan vi göra för den här? Execute 2. Okej, okay, så de blir rädda när vi slåss mot dem så att de blockar sämre. Det är ganska bra. Det här är också bra. Så alltid, så livet jämnt laddar upp. För just nu laddar livet bara upp om man flyr från striden typ. Så vi kör på den garanterat.
Grymt. Nu kan inget stoppa oss, glöm det. Så jag har mest kört med Jacob också. Vi har inte kört så jättemycket med Eve. Med tanke på att, jag vet inte, jag tycker om Jacob bättre på något sätt. Han är mer kallblodig mördare. Så det är min stil på något sätt. Vilket jag önskar ha sagt. Men i alla fall, vi ska över till nästa territorium. Vilket är level 9 dock. Det här vi måste göra, vi måste konkurra det här stället också. Och det är level 9, så det här kan bli lite knivigt, men... jag antar att vi antar utmaningen, jag menar hur svårt kan det vara? It's all good liksom. Vi kommer klara det, det är en bra bit dit, men... det är när vi förbereder oss mentalt, det är när vi liksom förbereder oss för att slakta på ännu mer. Mosa alla i vår väg. Förhoppningsvis är det ingen som stör oss på vägen dit, eller? Det är ju fett mycket gängsnubbar överallt här, alltså. Det är helt galet. Vart man än drar så är det... så är det liksom mer och mer. För det blir bara mer och mer. Liksom vi har retat upp gängen så alltså jäkla mycket så att de kommer bara efter oss hela tiden. Så det är det som vi har som en liten nackdel just nu. Men jag tror vi kommer klara oss. Inte den där jävla blampan dock. Sorry, ur vägen. Det är nice. Det är nice. Nej, det börjar dra ihop sig. Vi är på sista sekvensen så... det är inte alls jättemycket kvar om man säger så. Vi kommer snart få mörda den där mustaschnubben också. Vilket är fantastiskt. Det är som musik i mina öron. Det kommer bli episkt. Alltså ni anar inte hur mycket jag längtar efter det. Vi har dock inte hittat föremålet än. Som vi letar efter. Den jävla Iden. Ett tjat om Iden alltså. Jag vet inte vad som händer med den. Det verkar som att vi har glömt det. Vi prioriterar inte det längre. Men. Vi är redo för nästa och sista gängstriden. Hoppas ni är redo mina män. Nu jäklar. Vi måste vinna. Så det här är level 9, vilket är lite knivigt. Svår att levela mer än vi är vana vid, men... förhoppningsvis kan vi köta på. Vi måste tänka positivt, liksom. Hålla andan uppe, liksom. Det är väldigt viktigt med det. Vi får se hur det kommer gå. Jag tror vi kan ta dem. Mr. Lynch has agreed to your terms. In exchange, he will be fighting with electrochemical bombs. He sends his highest regards and encourages you to bring your... jag har alltid mitt mod med, men det är lugnt. Vi kommer klara det här. Nada problemas. Så länge mina män verkligen slåss för The Rooks. Vi måste fan byta namn. Kom igen, det går inte. Åh, där har vi en tillgänglig ledare dock. Han har chockbombs. Det var mindre bra. Jag förstår varför det här är level 9, men vi kommer ta dem. Fuck yeah, vem kommer vi? Åh! Dodge, dodge, dodge. Kom igen män, slåss! Vi måste vinna! Kämpa! Åh nej! Fuck, jag tror jag checkar ut. Det är lugnt. Det är för många mot mig! Det är för många mot mig! Jag bara spammar knapparna, det är typ det man kan göra just nu. Bara trycka på allt verkligen. Åh, dodgea den där! Åh nej! Åh nej, vi skulle behöva chockbombs, där har vi dem. Smokebomb dock, det funkar. Åh! Kan ni hjälpa till mina män? Jag tror vi är på samma sida här. Det känns som att jag är den enda i The Rooks just nu. Vart fan är Eve? Vad gör hon? Fikar hon eller? Jag vet inte riktigt vad Eve håller på med. Shit! Åh jäklar, jag bara spammar. Okej, vi tog dem alla. Åh nice! Vi tog dem. Nu är det bara fucking bossen kvar. Kom hit din gängledare och dö. Du kan inte vinna, jag ska skjuta ihjäl dem. Åh, jag ska fega sönder det här. Det var min pistol. Upp! Medicin! Oh shit, det var ingen bra idé. Det var ingen bra idé. Han är fan OP den här gubben. Ja, skjut honom. Hur skulle du kunna blocka mina skott? Huh? Men bitch! Dö! Haha! Ta den! Ta den där! Shit, vad mycket liv han har! Han har hur mycket liv som helst! Han är sämst på att slåss dock. Jag menar han är så här. Han tål bara mycket, det är typ hans fördel. Så vi tar honom, det spelar ingen roll. Han är körd. Oh yeah. Hur kan du blocka pistolskott, skämtar du med det? Så där, blocka en kniv bitch. Mm. Vi tog honom. Vi tog han som ingenting, fuck yeah. Just det, hör oss. Gå med i vårt gäng eller dö. Just det. Alla som inte håller med om det så mördar vi dem nu. Så ja, nu är de på vår sida. Allt vi behöver göra var att döda en gängledare. Och de bara okej.
Okej. Men jag är på er sida nu. Men det är nice. Så nu har vi tagit över det vi behöver tagit över. Liksom. Det är fett nice. Vi har konkrat alltihop. Det är vårt ställe nu. Jadå. Conquered. Okej, det ska bli spännande att se vad som händer nu då. Nu låste vi upp sequence 8. Det är nice, det är nice. Oh yeah. The Strand. Så det här är vårt nya train hideout då. Så det här är vårt nya gömställe. Eftersom att vi tog över det här stället så fick vi liksom det här. Så jag antar att vi bossar vidare på huvuduppdragen just nu då. Vilket är, ja. Jag tror inte vi har så jättemycket uppdrag kvar som att vi är på sista sekvens. Så jag antar att vi ska till sista. Victor Lynch. Gangleader, okej, så vi har lyckats. Jag måste kolla hela kartan här, det är ju så jäkla stort. Se vad vi har för god saker, vad är det för något? World War 1, The Darkest Hour, what the fuck? Men nu kan vi inte köra än, verkar det som. Så jag antar att vi drar till Hideout och ser vad som händer där då. Vi är ju precis här, vi kan fast travel dit. Yes, let's go. Spännande att se om Aladdin sitter och chillar. Han sitter som vanligtvis och inte gjort någonting med typ en bok. Man gick det bra med gängstriden? Han är aldrig med på något. Kom igen, fucking Aladdin. Jag förstår inte ens varför han är med i spelet. Han är typ meningslös karaktär. Men han är rolig också på ett sätt. Så jag menar, han får vara med just för humorn, så att säga. Det är nice. Springa i databasen. Vi har bara varit ute i databasen typ 3 gånger på det här spelet. Vilket är lite olikt Assassin's Creed. Jag får med på de andra så var man ute ganska ofta ändå, men de har inte tagit med det så mycket det här, vilket är lite konstigt, men det är väl nice, antar jag. Okidoki. Vad händer nu? Jag undrar om vi har typ diamant på tågen. Vi hade guld nyss. Jag menar, vi borde ha diamant. För mig? Ett brev! Är det laddningsskärmsbrevet, förmodligen. Kom igen. A letter. Okej, så jag antar vi kan access the wall. Nu ska vi se här. Jag antar vi måste gå in på sekvens 8 möjligtvis. Yes. The joys of freedom. Okej, jag antar att vi börjar på sekvens 8 då. Låt oss dra igång. A dinner invitation. Middag, trevligt. Maxwell Roth, the leader of the blighters. You're not going? Of course not. Nej, eller? Jag tror inte Jacob kommer lyssna, han kommer nog gå dit ändå. Jag är rätt säker. Okej, så vi har här Strange Bedfellows. Ja, det är lite skumt att vara inbjuden av fienden, men jag antar att vi drar dit. No problemas. Ska vi se om vi kan komma av tåget också. Det är så här problematiskt varje gång. Nice. Det är lugnt. Jag kommer i kapitän. Det är nice. Så det är väl typ det vi ska göra. Vi ska dra till Strange Bedfellows. Strange Bedfellows. På middag och allting. Det kommer bli nice. Det kommer säkert inte bli någon som dör på den middagen. För det har aldrig hänt. Jag menar, kom igen. Varför skulle det hända? Det ska bli intressant. Någonting säger mig att de kommer försöka mörda oss. Men de kommer misslyckas. Och vi kommer ta dem som ingenting. Så fort Jacob kan klättra över ett staket. Eller inte. Sådär. Tack och lov. Vi rekrutar de här i fallet. Häng med, kom igen. Men jag ska unga slåss också. Okej, det är kanske... Okej, vi tar med oss en 8-åring. Jag menar, varför kan inte han mosa folk också? Ja, shit, där kommer bli en. Okej, vad vill du egentligen, bitch? Ta den där. Vet du inte av vem som är fucking ledare nu för tiden, va? Kom igen. Slå ihjäl dem. Sådär. Ni kan ta dem, det är lugnt. Jag ska gå och såsa så länge. Eller inte, jag får slå ihjäl dem. Mina medhjälpare är inte bäst i världen om man säger så. Se om man kan ta honom. Kom igen, ta honom. Kom igen, ett slag till jag kommer dö. Jadå, bra jobbat. Grymt. Det känns som att ibland kan de vara till nyttan då. Även fast de inte är... De kan inte göra de här komposerna tyvärr. Det är lite synd. Jaja, tack för hjälpen med polaren. Vi hörs. Vi hörs. Så det ska bli väldigt spännande. Undrar om vi kan ziplina upp här. Det kanske blir snabbare. Vi tar ziplinen. Nada problemas. Kom igen. Klättra på, Jacob. Enter Blightshire Territorium. Okej, så det är onda snubbar här. Fy fan.
Det är lugnt, vi tar dem. De ens vågar bråka med oss vid det här laget. Tveksamt. De lär lärt sig en läxa liksom. De lär lärt sig liksom att de inte borde attackera oss. Framförallt inte Jacob. Ganska läskig snubbe alltså. Ja, vi kan väl sippla den här ända. Jo, det kan vi. Oh yeah. Nice. Om vi ska ända dit bort. Det verkar som att vi ska på taket. Jep. Allt i taket. Varför inte? Kom igen, glid på Jacob. Som Spider-Man. Grymt. Oh shit, kan vi gå över här? Ja, det kan vi. Även fast Jacob typ bara, nej, jag vågar inte. Han är bara höjdrädd ibland, verkar det som. Det är lite skumt. Ah, ja. Om vi kanske inte skulle gå på taket. Mm. Antar att vi får hoppa ner då. Man vill i och för sig inte gå in på en fest genom taket. Det är kanske lite dumt. Åh, jäklar vilket dropp. Ja, ah, det är fin där nere också. Vi får väl mörda dem, antar jag. Sådär. Sorry, men det här måste göras. Ni är fiender. Ni måste dö. Alla måste dö. Kom igen, bitch. What the fuck var det där? Det är klart jag vågar slåss mot dig, du sämst. Sådär. Låt mig loota er också. Vad har ni för god saker? Ammunition och pengar. Pengar är verkligen något vi inte behöver. Det är pengar i överflöd, verkligen. Jag antar att vi går in, ser vad som händer. Och de tar foto här. Låt inte mig störa. Kan jag gå förbi eller? Okej, okay, jag går förbi. Ni får ta foto sen, ni ser bra ut. Trevligt. Okej, okay, låt oss köra uppdraget. Oh, vad får vi för grejer? Full sync bonus. Oh, rewards. Jag hoppas vi klarar sidogrejerna med. Vi kommer få fett mycket grejer då. Okej, så det är inte öppet här. Såklart att det inte är. Och så blev det natt på en gång också, kom igen. Baksidan. Måste finnas en hemlig ingång någonstans. Hallå, kan jag gå in här eller? Speak. I'm here to see Mr. Roth. Weapons. No, thank you. Yep. I've got my own. Nu vill inte ens se vad de kan göra. Be on the stage, sir. This way. Ja, tack så mycket. Vi hörs. Han bara släpper in mig. Men jag har vapen på mig. Weapons. Det är lugnt. Ja, det här kommer bli spännande alltså. Se vad vi kan stöka till här inne. Aha, reach root. Okej. Okay. Eller Roth. Roth. Oho. Svårt att uttala det här namnet alltså. Maxwell Roth. Ja, det är lugnt. Åh, vilken fin stol ändå. En riktigt lyxstol. I find your heroics in battling the great Crawford Sterrick. Ja, tack antar jag. I've been picking off your soldiers one by one. Doesn't that make you angry? On the contrary. Surprise is a spice of life. Now, Mr. Sterrick, that's a different story. I'm drowning in directives, all terribly poor. Okay. Jag gillar att han också har mustasch, precis som alla gubbar. Oh. And bring him down. I'm not so sure about that. My friend, if I fail to provide you with the chance to cause Sterrick some pain... Okej, okay. Alltså glöm inte bort att du har sagt det nu. Jag menar, det kanske blir så att vi får mörda dig. Alltså du vet. The chance to have a little fun with the bravest man in London. Så det är Jacob som är modigast. Okej, okay. Ja, ja. Ganas möjligtvis. Han är... Skål antar jag. Jag inte dricker på det. Botten upp. Louis, my carriage. Han bara tar med sig flaskan. Bara, nu drar vi, kom igen. Fyller köra vagnen. Vi kommer slå ihjäl oss. Jag tror vi kommer klara oss ändå. Jacob dör av att han drack för mycket och sen rider häst. Det är så spelet slutar. Aja. Så jag antar att det är jag som ska köra som vanligt. Varför inte? Jag fyller taxi som vanligt. Okej, okay, vart ska vi då, mister? Ta tömmarna. Aha, vi ska dit bort. Ja, vi kan ta den vägen med.
Tänk inte på... Men vadå, ska jag piska ihjäl hästarna? Det är lite elakt också, kom igen. What happened? Ja, de flesta är ganska galna i den här stan. Jag menar London 1800-talet. Nej. Inte världens trevligaste människor om jag ska vara helt ärlig. Okej. Right you are. And St. Pancras will ease our suffering. The station contains a large. Ja, sluta prata nu gubbe. Vi är framme här, okej? Okay? Ta det lugnt. Chilla på. And you intend to steal it. Drive to the destination. Men vi är här nu, kom igen. Ah, follow. Gå på Roth. Roth. Jag kan inte uttala hans namn. Det blir bara Rot annars liksom. Kom igen, Kolrot. Oh shit, han kan klättra i alla fall. Efter typ en hel flaska vin. Han klättrar som ingenting. Det är lugnt. There's a train parked inside St. Pancras. Then I'm to do away with Starrick's merchandise. Någonting säger man att du kommer få mörda folk igen. Igen. Ah, jag kan smyga in med tåget. Smart idé. Han är inte så dum som han ser ut. Även fast han har sin konstiga mustasch. Ja, oh, nice det är det. Så jag ska hoppa på tåget nu eller? Ska vi? Use the moving train. Fuck that, vi gör det. Fuck that, exakt vad vi ska göra. Åh, oh, det här kommer bli episkt. Undrar om jag ska jobba med lite längre bak kanske. Vi står här. Hallå, läget? Kör tåget bra här? Han ser mig inte ens. Åh, oh, Jesus Christ. Locate and destroy the explosive. Så det är 5 explosives vi ska förstöra. Det kommer bli intressant. Och det är ingen som ser oss heller. Åh, oh, grymt. Jag tror vi ziplinar upp här, kan vi göra det? Det kan vi inte. Åh, hoppas ingen ser oss. Åh, det är fett mycket vakter där. Dags för lite eagle vision. Oh my god, vad många vakter det är. Åh nej, det här kommer inte bli kul. Åh, de ser oss. Läget? Allting bra, eller? Jag åker bara med tåget här. Ja, det här kommer inte sluta bra. Det här kommer inte sluta bra. Okej, vi får smyga runt och försöka göra det här taktiskt. Ni alla vet hur bra det här brukar gå. Men det kan gå, vi får se. Så vi har 2 nissar där och vi har massor med nissar där. Det är rena Nissehultverkstan det här. What the fuck? Överallt är de. Ja, de kommer inte märka något. Kan jag ta ner båda de här 2? Det är tveksamt. Fuck it! Ja! Kom igen, bitch, dö! Det gick inte så bra som jag trodde, men det är lugnt. Smyg! Du såg inget. Det finns ingenting här att se. Finns bara för dig att dö. Fuck yeah! Ge mig dina throwing knives och andra godsaker. Så det är 5 explosives. Vi borde förstöra den här larmklockan dock. Ja, vi kan smyga på dem. Double takedown. Fuck yeah! Say goodnight! Sådär. Okej, förstör den här. Sabotera. Sådär, vem ska ni plinga på nu? Okej, jag tror vi tar den som är... Det är en asnära här. Om den här snubben kan komma hit. Kan vi vissla hit han? Vad är visslan? Åh oh, nej, någon såg oss. Fuck you, bitch! Yes! Åh oh, nej. Vad såg du för något? Kom hit då. Du kommer dö. Fuck you, Nissehult. Grymt. Okej, okay, så jag antar att... Jaha, den är på andra sidan. Eller den där uppe kanske. Nej, jag tror vi måste gå runt. Ja, ah, vi missar den. Springtunna. Där är den. Hoho, dags att förstöra det här. Och dags att fly också. Åh, oh, kom igen. Oh shit! Fire in the hole! Det kommer explodera! Ta skydd! Okej. Okay. Jag gillar att det var ingen som hörde att det exploderade, men de hörde typ mina fotsteg, men inte en explosion, det är lugnt. Vad finns nästa då? Finns det en till?
Aha, okej, det fanns här. Tur att vi gick ifrån då. Så då har vi 2 av 5. Det här kommer gå så smurt. Inga problem, förstöra lite explosives är alltid kul. Oh shit, vi gömmer oss här ifall att. Vi tar skydd i den här lilla lilla skåpet här, det är lugnt. Oh jäsiket. Oh shit, de är på väg hit. Oh nej. Och jag tror fan han hör explosionen. Eller? Ja, vi klarar oss. Kom igen, gå in hit och dö. Fuck no. Dö, bitch. Yes. Okej, det är bara du kvar, Nisse Hult. Kom in hit. Låt mig vissla hit dig. Kom igen, hur kan han inte höra det här? Ja, det är lugnt, vi tar honom ändå. Åh, hallå Nisse Hult. Fuck you, Nisse Hult. Åh, dö, snälla dö. Men jag kommer slå dig tills du fucking tappar huvudet. Okej, nu är jag riktigt där. Du slår mig. Kan du inte bara dö på en gång? Snälla. Sådär, tack så mycket. Ge mig dina godsaker också. Lota på. Kom igen, jag behöver lite liv. Throwing knives också nice. Har vi fullt? Ja, det har vi. Vi har fullt. Vi har också fått större så här pouch. Vi kan ha mer throwing knives om vi vill egentligen, men jag vet inte varför jag inte uppgraderar det. Riktigt, vänta, finns det någon? Oh, det är någon här uppe. Okej, okay, såklart är det massor med vakter där. Trevligt. Jacob, kan du hoppa över till sidan? Seeing it, bitch. Okej, okay, dags att klättra över. Hon måste dö. Say goodnight. Grymt. Saboterar vi den här. Då har vi 3 av 5. Vi är nästan klarat det. Fan, det här var ju easy peasy. Inga problem alls. Väldigt lätt faktiskt. Sådär. Oh shit. Jag har glömt alltid bort att springa därifrån efteråt. Det kommer spränga sig i ansiktet annars. Och det vill vi inte. Nice. Bara 2 kvar. Det här kan vi klara. Inga problem. Finns det någon vakt vi kan hoppa ner på? Dags att använda lite eagle vision igen. Där borta är de. Vi kan ta med kaskniv, va? Nej, vi måste ta oss närmare. Åh, se inget, snälla. Åh, det här är riskabelt, det här är riskabelt. Ja, det går bra. Kom igen, bitch, dö snälla, dö. En till. Ja då. Jag tror vi kan skita den där nissen. Den där flintskalliga snubben får vi. Åh nej. De har sett liket. Bara de inte ser mig. Klättra uppåt, Jacob, klättra uppåt. Åh, det var för nära. Så har vi en där borta också. Den borde vi egentligen ta först. Vi ziplinar dit. De ser ingenting. Eller? Åh nej. Det är 2. Inte bra. Vi kör en sån här dart. Så där, bitch. Eller? Börjar slåss mot. Okej, bara en kvar. Hur känns det här, bitches? De har inte ens märkt någonting. Eller de som har märkt har ju dött i och för sig, men. Oh shit! Fuck you! Din tur dör också. Åh, oh, din jävla Nisse Hult! Kom igen, åh oh, nej. Varför sa jag att ingen hade märkt något? Att det gick bra? Varför sa jag det? Jag tror vi flyr upp på taket. Kom igen. Fly. Åh, oh, de ser oss inte. Åh oh, shit. Åh oh, shit. Kom vi undan, eller? Jag tror vi kommer undan. Haha, fuck you. Ni kommer aldrig hitta mig. Åh oh, shit, de ser mig. De ser mig. Det här var inte bra, det här var inte bra. Det här var inte bra. Okej, nu kan de omöjligt se mig. Kom igen. Så länge vi avvaktar här en liten stund, bara chillar här. Dricker lite kaffe, tar det lugnt. Kommer de aldrig hitta oss? Det är inga problem. Det går för bra för att de ska hitta oss. Vi skulle behöva hoppa ner på de här 2 snubbarna också. Inte bra. Kan vi hoppa ner? Ah, vi måste ta oss närmare tror jag. Där kan vi. Fuck yeah! Hallå bitches! Hej då, bitches! Zipline!
Ooh, jäklar vilken stealth-grej. Det var ingen zipline direkt, men vi stealthade. Oh. Spring på tåget, spring på tåget. Ingen kommer se något. Kom igen, varför kan jag inte zipline ifrån dem? Bullshit. Allt jag vill är bara zipline ifrån dem. Så, tack och lov. Haha, bitches. Ni kan inte träffa... Oh, shit! De träffade mig. Varför sa jag något? Oh, fuck yeah. Vi kom undan. Lite så här smått klantigt kanske, men... vi kom typ undan. Och här tror jag inte de ser oss. Whew. Shit, det är så jäkla intens. Ja, ah, det är fan läskigt nära hela tiden. Vi har bara en kvar. Bara en enda kvar. Hmm. Jag vill ju stealtha det här så mycket som möjligt. Jag vill ju inte klanta till det. Men det känns som att det här skeppet har fan seglat långt ut till havs. Men det går nog bra ändå. Fuck yeah, hoppa ner på honom. Oh. Hallå? Liten överraskning från mig, bitch. Och kom igen, Jacob. Kan du inte balansera här uppe ens? Fuck you. Allvarligt. Oh, dags för dig att dö också. Dags för er alla att dö. Ni har inte chans. Vi är på combo time. Combo, combo time. Och han har fastnat här också. Vilken klant. Sådär. Say good night. Hälsa helvetet. Kan vi loota med? Vilken ställning han dog i. Kolla hans huvud. Han bara... Shit, vad hände med hans huvud? Det var ju läskigt. Ja, då förstör vi den sista då. Let's do it. Ignite. Kaboom. Oh shit, dags att springa. Dags att fly. Det kommer sprängas. Boom. Kom igen. Fuck yeah. Now to find somebody to drive this hungry. Ah, find a driver. Så han verkar ha, så det är någon som ska köra det här tåget också. Inte nog att vi sprängde allting, vi ska också sno tåget. Det hade jag inte alls hängt med på, men det är lugnt. Det är lugnt. Någon liten nissehult finns det här borta. Hoppas ingen dödar oss på vägen dit bara. Ah, där har vi någon. Så vi måste kidnappa den här nissen. Vi ska kidnappa tågkonduktören, alltså det är... Konduktören, så det är ganska illa. Kidnapp. Sådär. Kom med mig nu, lilla nissehult. Du ska få köra tåget. Nej, du ska köra tåget, okej? Okay? Om du inte vill dö. Du har två alternativ, kör tåget eller dö. Det är enkelt. Sådär, vi klarar det. Vi har klarat det. Kom igen, kör tåget nu. Skynda på. Would you be so kind as to get up some steam? Ja. Jacob, kom igen. Så det var hyfsat enkelt. Lite småklurigt på vissa ställen, men vi klarar. Kunde ha varit värre om man säger så. Det kunde ha varit värre. Även fast vi var tvungna att döda i stort sett alla. Det var några som överlevde som vi inte behövde gå på, men... Typ 90% av alla vakter var... Ja, godnatt. Men det är så det är liksom. Det går nästan för bra just nu. Åh. Oh. Det är så jäkla fail att se dem på våran sida nu egentligen. Splendid. Starrett will be on his knees in no time. My hat. Du har ingen hatt, okej? Okay? Så jag antar att du tog av den för länge sedan. Apologies, I must run. Okej, ha det bra. Vi hörs. Trevligt att ses. Jag vet inte varför vi hjälpte dig, men trevligt att ses. Det är för mycket karaktär i det här spelet. Det går inte att hålla reda på vad som är vad. Men vi klarar alla sidogrejer, vilket är skitbra. Och det var faktiskt ganska kul där med Memory, så du får 3 stjärnor i alla fall.